Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad. Och Jerrys bilel och motor i Skoghall. Det tredje årliga Sola Spring Meet dränktes i sol och värme den 9 juni på Norra Fältet i Karlstad. Enligt arrangören så slogs rekord i både antal utställda fordon och antal besökare. Ett tusental utställningsfordon deltog i träffen och cirka 3000 besökare strosade runt bland rariteterna. Ruggig Corvette bakom, du kan väl berätta om historien med den? Ja, historien är att det var min drömbil som jag köpte för 3 år sedan. Fann den i Kalmar. En kvinna som har haft den då i 9 år i Sverige. Dessförinnan har den funnits i England sedan 84. Det är den första amerikanska bilen du har, eller? Det är första amerikanska bil jag har. Och du fastnade för en Corvette? Ja, jag har gjort det sedan länge tillbaka. Härligt också att vädret har varit så bra så tidigt så du har kunnat kört ut också. Helt fantastiskt. Det tävlas ju, vilken är favoritbilen för dig på det här fältet, förutom din egen då? Ja, det är svårt att säga, men sambon säger en bra kandidat. Det är ett hemmabygge, det är en AC Cobra, en replika utav en bil som gjordes i USA för i början på 60-talet av en legend som heter Carroll Shelby. Är det en drömbil? Det är min drömbil, ända sedan barnsben, och så har jag fått byggt den själv nu. Tidigare har du haft andra speciella bilar? Ja, jag har haft en 69 El Camino, en Chevrolet som faktiskt importerade från USA själv 1976. Och din sambo, du har en varsin bil, ni åker en varsin bil här och åker en varsin bil hem. Åker ni lag någon gång? Vi åker oftast i lag, men idag tog vi varsin. Det var lite kul då, tyckte vi. Din eller Corvetten? Vi har, är det dåligt väder tar vi Corvetten, är det fint väder tar vi Cobran. Det låter som ni gillar det här. Ja, det är hemskt kul och det är roligt och grej med det här. Och bra avkoppling, bra fritidsintresse. Ingen dålig bil du har den här gröna bakom här. Den parkerar du inte med i parkeringshuset på Metti City direkt? Nej, det råkar den inte in med den här. Det finns inga platser för den där inne. Det gör det inte. Vad lång är han? Han är närmare 6 meter lång. Så att det behövs ju 2 parkeringsplatser när en stannar med den då. Vad länge har du hållit på med bilar så? Ja, sen jag var 14 år. Jag har väl hållit på med bilar då. Den här har jag haft i lite drygt 10 år då. Är det favoritbilen detta som du har stannat vid när du har haft den i 10 år då? Ja, både och kan jag säga. Jag håller även på att renovera en 69, en Dodge Charger nu då som jag... Har väl kommit rätt så långt på den, men det är väl ett par år kvar på den också. Att göra då. Men, en passion? Ja, det är det. Absolut. Så det är riktigt kul med de här gamla bilarna. Kan du berätta lite om den här gröna, vad det är för någon? Cadillac Coupé de Ville, en 55a då. Och det är ju en originalbil då. Sitter en 331 motor i med en 4-stegs automatlåda då. Är på 250 hästar original då. Så att alltså det är en trevlig bil. Det är en riktigt god åkbil och det är elhissar i den och det är elsäten och sånt här. Så det är fantastiskt ifrån 55 att det fanns redan då. Tack så mycket. Då. Det är ju som när du kommer med det här så här, du kommer med en stridsvagn nästan. Ja, han är stor. Det är han. Så han väger väl lite drygt 2,5 ton då. Det gör den. Så att nej, det är en riktigt kul bil att köra. Men den åker ju inte när det regnar och så, utan det är ju bara när det är fint väder. Och så är det. Och det var din kille vi pratade med här som hade den här stora bilen. Och du har också en stor bil här. Du kan väl berätta hur du kom in i det här? Jag har väl alltid haft ett intresse. Men sen blev det att jag importerade en bil från USA. Och så på den vägen är det. Hur länge sedan är det? Det är väl 4 år sedan ungefär. Så. Du kan väl berätta lite om den här bilen? Ja, det är en Cadillac 58, Coupé de Ville.
Och det enda jag har gjort är väl att lackera bilen, annars så var han i bra skick när jag tog hem den. Så att, sen är jag väl inte så motorkunnig, men tvätt och fylla olja kan jag. Ja, men det är en speciell känsla att åka ut på våren i den här. Ja, absolut. Det är häftigt. Pulsera lite kroppen. Jajamän, det gör det. Så det är roligt. Och såna här tillställningar är ju fantastiskt häftigt med intresse från alla möjliga. Så där, så är det roligt. Grymma historier också. Jajamän, så är det. Berätta lite om den här fantastiska bilen. Oh, om han är så fantastisk vet jag inte. Men jag gjorde i ordningen för 7 år sedan med den här lacken och så. Men i vinter har jag byggt en starkare motor till en så kallad GT-motor. Så att han har lite bättre fart nu då. Så det är roligt. Hur mycket tid lägger du på den här? Ja, jag vet inte. När jag tog fram den för att renovera den så tog det ett år för mig. Men då var jag ju pensionär så att jag kunde jobba när jag ville. 1961 också. Det är ingen, det är veteranskatt på den här. Ja, det är ja. Det är nog nästan den värsta bilen jag sett. Berätta lite om den här. Ja, det är en Oldsmobile 98 59 cab med renoverad 394 i och fyrstegslåda och så ett påbyggt konikit där bak då. Och ordning gjorde i USA då. Där inred och ny cabben och cabsäck och ja. Så det stora hela. Hur länge har du haft den? Ja, 96 år. Det är en stor grej här bak på den här och han är rent allmänt väldigt, väldigt stor den här bilen. Ja, han är 6 meter lång. Och det är ju ett konikit då som ni kallar det. Och det är byggt här i Sverige. Det. Så det är gjort här. Så det är ju inte original, för det finns inte original att köpa liksom på i fabriken eller förr i tiden. Utan det är ju ett extra tillbehör då. Svårparkerad? Ja, fickparkering ja. Även på en vanlig parkering så krävs det ett par veckor som sagt. Va. Hur många hästar är det? Ja, den är 340, men nu är han bara. Så det kan ligga på 360 kanske, omtrent, tror jag. Okay. Och du röstar på din egen här då? Nej, för fanken, det får de inte göra. Har du någon annan favorit då? Ja, där står en Oldsmobile 58. Jag är bort en grön, egentligen bortanför som är en mintgrön som är fruktansvärt fin. Fruktansvärt fin. Men det har varit din passion hela livet med bilar? Ja, det har det varit. Kul att ha en sån här. Ja, det är det. Det blir en aldrig för gammal för. Vi står ju här nu mitt i Mustang. Det är bara Mustang runt här. Du kan väl berätta lite? Ja, det är Classic Mustang Club Sweden. Och vi har vår egen hag här nu. Och det har vi på ganska mycket träffar runt om i Sverige på hela året. Och jag tror vi är någonstans runt 40 Mustanger här. I fjol var vi 36. Så det tycker jag är ganska bra uppslutning faktiskt. Vad tycker du är speciellt med Mustanger då? Ja, det är ju världens snyggaste bil. Speciellt den första modellen då, från 64,5 upp till 66. Det är ju den absolut snyggaste. Jag sitter själv i bakens när Mustang och kardanen kanske inte är så skön, men annars är det ju underbar bil. Ja, det är det. Sen finns det ju olika modifikationer man kan göra på den. Det finns väldigt mycket eftermarknadsgrejer att köpa. Kan ju förbättra väghållningen, alltså han blir minst lika god att åka i som en modern bil. Annars, Mustang, har du haft en annan förare eller har du fastnat för Mustang eller hur är det? Nej, jag har fastnat för Mustang, har jag. Så det är, jag har en 66a själv då, och den har jag haft i 10 år nu. Och körde den 4 år först, sen blev han nerplockad i molekyler, så renoverad i 4 år. Så i maj 2016 var han lackerad och sen har det gått sedan dess. Gött att det har varit så bra väder så här tidigt i år då, så har vi kunnat cruisa tidigt. Ja, faktiskt fått ihop 70 mil hittills i år. Ja, jag tänkte så jättedåligt. Vi har ju i alla fall inte fått någon semester än, så nu är vi tvungna att jobba dagar också. Det är lite svårt att hinna få ihop mil. Bägge två här gillar Mustang här. Vi kan väl börja med dig här. Du kan väl berätta hur du kom in på Mustang? Jag köpte min första för 15 år sedan, en 73 cab. Sen köpte jag en 67 cab som står där borta, en blå. Nu äger jag en 2014 och en 70 Maketa som står där. Så ja, jag har haft ett intresse för Mustang i många år. Alltså. Varför? För det första är en livaktig klubb och en frän bil. Ja, det är väl kanske att återuppleva ungdomen. Du där då? Ja, du har haft många amerikanska bilar genom åren, men Mustang Fastbacken 67 har väl alltid låg och varmt om hjärtat. Men jag har aldrig kommit över någon förrän nu. Så att, då klippte jag till och så köpte jag den och det ångrar jag inte en sekund. Så att det har varit en gammal drömbil för min del. Och nu är han min. Det är den gröna som är bakom här. Ja, precis. Wow. Ja, den är fin. Riktigt fin den. Varför Mustang för dig?
Ja, det, som jag sa förut, det är någonting som följer med sin barnsben. Man har väl sett någon på något ställe. Och så... I någon Bondfilm kanske? Kanske någon film. Ja, Steve McQueen möjligtvis då. Han hade ju, körde ju en sån här då, en bulletbil. Så. Kan ha kommit därifrån eventuellt. Då. Vet inte riktigt. Men har följt med. Hur mycket tid lägger du på den här bilen? Ja, som den är, ja, i vinter har jag satt in ett elektroniskt bränsleinsprut på den, en Holley Sniper. Och så har jag sett på lite andra prylar, lite hijackers och lite bredare däck och fälgar och sådär. Men det blir några timmar på vintern, lite terapi för själen. Och här? Ja, jag har inte gjort så mycket med den 70 då, för den köpte jag här i våras. Men ja, det blir ju lite timmar med puts och förbättringar under vintern. Det större intresset är väl att köra och vara med på träffar. Men här, klicken här när det är, alla de Mustangerna, den är bäst den. Ja, det gillar jag. Här håller vi oss. Det är Camaro, vi gick förbi ett Mustang-gäng förut, men du är med i Camaro-gänget då? Yes, jag är regionsansvarig för Värmland i Camaro-klubben. Ja. Ja. Så vi har ju hand om, vi åker ut då, om det finns, om det är några bilträffar i Värmland. Och vi är ju från Kanskoga då. Så att vi ligger ju, vi tillhör ju Värmland, men vi ligger ju nära Närke med. Så att, och vi har ju, nästa vecka så har ju vi motorsportveckan i Kanskoga. Och då kommer vi ju att ha också då en egen parkering då. Hur många Camaro finns där om vi jämför med Mustang till exempel? Är det ett stort märke i Sverige, Camaro? Ja, det är ju det. Antalet vet jag inte, men det är ju så här att Mustangerna är ju fler till antalet i Sverige, så är det. Så att vi är ju inte, alltså jämfört med Mustangerna så är vi ju inte alls i den klassen. Hur länge har du hållit på med bilar här då? Ja, jag köpte en Camaro 69 när jag var 22. Så hade jag den i 3 år ungefär, för sen så var jag intresserad av att åka motorcykel istället. Så åkte jag motorcykel i massor med år. Och sen exakt 20 år efter jag hade sålt 69an så köpte jag en igen då. Och den hade jag väl i 1 eller 2 år och sen så köpte jag den här då. Sen dess. Du är tillbaka hemma kan man säga? Ja, kan man säga. Så är det. Du kan väl berätta vad vi sätter i för någon bil? Vi sätter i en Bel Air herrgårdsvagn från 1965. Som är såld här i Sverige uppe i Bollnäs, som inte jag minns fel. Och det var en läkare som köpte den, för på gamla bilar så satte du alltid en skylt fram på ena A-stolpen. Och där står namnet på första ägaren. Det är väldigt roligt att ha. Hur länge har du haft den? Den här köpte jag faktiskt i höstas. Jag har en bil till stående sen med en El Camino från 69. Som jag ärvde efter min bror. Som gick bort 2015. Det går ju liksom att se en VM-final i fotboll från den här bagageluckan nu. Ja. Ja, det är inga som helst problem. Har den en tv bara så kan den titta och titta. Vad många går det i den här bilen när du fyller? Ja, lagligt så får den åka 8 stycken in. Men är det inte så stora då, så kan den lätt sätta 4 i var soffa där fram och 3 här bak. Om du åker någonstans och ni inte är så många, då kan ni bo i också? Ja, det kan jag göra. För han sväljer en 20 madrass här bak. Han är så pass stor så en normal byggskiva, 1,20 gånger 2,40 får plats inne, då kan du stänga luckan. Drömbil? Ja, det är det faktiskt. Speciellt eftersom man är från 65, för jag är född 65. Den här bilen är ju lite rostig, men du har ju klätt upp det. Ja, man måste ju väga över lite. Det var det. Är det något som du tycker ingår i det här lite grann? Eller vad? Ja, alltså jag gillar ju stilen och liksom årtiondet och allt som hör till det. Man kommer ju ihåg John Travolta och den tiden och hur de var klädda och sådär. Ja. Ni drar tillbaka klockan lite. Ja, jag fanns ju inte riktigt då, men man har väl blivit inspirerad, såklart. Vad gillar du från bilar? Ja, Ford gillar jag onekligen. Sen Opel har jag en del gamla. Du har fler bilar alltså? Ja, det har jag. Fyra eller fem, kanske. Den här tog du då? Ja, det gjorde jag. Det är väl favoriten kanske. Vad tycker du om själva stället då, och själva evenemanget? Jo, men det verkar bra tycker jag. Det är ju fint väder och mycket bilar. Så det är trevligt. Är du sån som åker runt och tittar på bilar och sådär när det är sådana grejer? Ja, vi har ätit vägen en hel del.
Så det är kul. Den här bilen, en Opel Diplomat, vad mycket tid har du lagt på den här? Ja, tid, jag har lagt fruktansvärt med tid. Jag köpte den 00 och jobbar med den i princip 13 år i totalrenovering då. Och det tar ju mycket tid helt enkelt, det gör ju så. Har du på med amerikanska bilar förr här eller? Ja, det har jag hållit på med jämnt för. Det var bara amerikanska bilar, men sen så gick det en period utan bil överhuvudtaget. Han hade bara bruksbilar då. Sen dök jag på den här. Ja, det var ju 00 då som jag fick erbjudan att köpa den här. Det är ganska rolig historia egentligen, för jag såg den första gången 1982 på Mantorp på Drag Racing. Den här bilen? Den här bilen, ja. Då försökte jag köpa den då. Jag tjatade länge på han som ägaren då, men nej, den skulle inte säljas. Så ringde jag väl till honom någon gång om året. Och till slut så ringde jag till en par tre gånger om året i 18 år. Till slut så gav han med sig. Så i 18 år höll jag på och försökte köpa den då. Så 00 då fick han köpa till slut. Du bytte alltså från amerikanare till en tysk? Ja, men det här kan man nästan säga är en amerikanare. Hela drivlinan är amerikansk. Det är Corvette styrning, det är Corvette V8 och bakaxel är amerikansk. Så det är massor av amerikansk. Nej, backspegeln är amerikansk. Är det sånt du har satt dit själv eller? Nej, den är 100% original den här bilen. 100% original. Det är fälgarna som är inte original, men det har jag också original. Så. Det är alltså en tysk bil med amerikanska delar och grejer i. Ja, precis. Och tyskarna, de var ju lite mer noga än amerikanerna då. Så att motorn till exempel, den är ihopmonterad i Tyskland. För de ville sätta upp den på sitt sätt. Den skulle palla för autobahn i 200 km i timmen i flera timmar. Det här var ju någonting som skulle konkurrera med Mercedes framförallt. Då blev han för dyr, så att därför blev det små serier byggda. Tyskarna köpte ju inte en Opel för mycket mer än vad en motsvarande Mercedes skulle kosta. Så det blev väl ingen hit på det viset. Men det är bra nu, idag är det väldigt bra, för han blir så mycket mer värd. För en annan tittar här, den fantastiska hastighetsmätaren som är en sån här gammal bil, och den går till 250. Vad fort går den där bilen? Jag har faktiskt åkt 220 med den. Jag ville prova helt enkelt om det gick och hur han bärs åt på vägen, och det är klart. Det är en 60-tals bil, så det börjar kännas lite osäkert när jag hamnar upp i de här hastigheterna. Jag pratar med folk här och de säger att den här bilen går bäst i den här hastigheten. Vilken hastighet går den här bilen bäst i? Ja, men det är ju ett landsvägslok. Han är växlad för att ligga och åka i 130-140 med liksom. Då går han lugnt och fint så här. Det är ju, den ska gå på autobahn. Det är det han var gjord för. En massa klenoder här. Du kan väl berätta om de här cyklarna? Ja, det är ju Hammar och MC-veteraner vi är här och visar upp några få cyklar. Vi har ju ganska många. Och vi tycker det är kul när folk kommer och ser på våra gamla cyklar, och vi berättar gärna om dem och så vidare. Vi har ju cyklar där från tidigt 1900-tal fram till 70-tal egentligen. Du har ju hållit på med mycket cyklar då. Jag vet, du har hållit på med speedwaycyklar, ja, och så här. Och när kom du in på det här med det här lite mer klenoderna? Ja, det har väl varit i många, många år. Jag har ju alltid haft motorcykel och tycker det är kul. Och sen är det en trevlig klubb där, Hammar MC-veteraner. Problemet är väl att vi börjar bli till åren och kommer och vill gärna ha in lite yngre förmågor i klubben. Så här är folk välkomna. Du nämnde att ni är runt 180 stycken. Ja, 160 medlemmar är vi ungefär, men det får plats mer. Så motorcykel intresserat folk, framförallt veteranmotorcykler, det är hjärtligt välkomna. Om det kommer och är kanske 10-15 år yngre än er då, så kan ni berätta lite mer om historien för dem. Absolut, ska vi det göra. Jajamän. Och de lagar sin egen, kanske sin gamla. Ja, gärna. Gärna. Jag kom från Laxå, så har du, det är en bit bort, du är ute och åker runt på såna här event. Det blir ganska många helger, ja, runt om i Mellansverige. Men är du den enda som kommer hit med både bilen och släp på samma gång? Ja, den släpet fick hänga på idag. Kan du berätta lite om hur det blev så här? Ja, hur det blev så här. Det här är nog en av makens drömbilar. Och så hittade han den här och så hängde det med ett släp. Så när ni var och tittade på den bilen, så stod släpet bredvid eller? Jag var inte ens med och tittade. Ja, men släpet fanns med. Så, det är, jag tror att det är en sedanmodell som är byggd på ett vanligt släp. Okay. Går det att få plats med ganska mycket i den här, vad tror du? Ja, och man i vägen helst så får man i lite grejer. Du kan få i tältet och lite stolar och bord och grejer. Så är det semestrar? Nej, kanske inte helt ofta. Ibland? Ibland händer det. Efter motorträffen så var det dags för cruising.
Cirka 200 bilar startade vid norra fältet och cruisade genom Solstaden. Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad, och Jerrys bilel och motor i Skoghall.